Grycksbo. Det är ett ställe som har blivit speciellt för mig. Av olika anledningar. Vilket hugg! Kapitän! I Grycksbo så simmar kanske de största rödingarna och regnbågarna som vi har i Sverige. Och varje fångst är en historia att berätta. Men gosse! I den här filmen kommer jag att berätta några av de här historierna. Med snedare framför skärmen så ger vi oss ut på det spännande äventyret tillsammans. Jag är på väg igen från Norrlands djupa skogar till sjöarna i Dalarna. En resa på drygt 5 timmar genom vårt snöiga landskap som till slut kommer att ta mig till platsen där det simmar stora fiskar. Så där hörni, nu har jag åkt här i flera timmar men nu är jag äntligen framme här i Grycksbo. Och i den här sjön så simmar ju de största rödingarna och regnbågarna som vi har här i Sverige. Vad väger den där? I den här sjön släpper de gigantiska fiskar upp mot 10 kilo. Och det är inte varje dag man får kroka på en sån fisk. Men här har man verkligen chansen att få fånga en sån. Så jag tycker att vi packar upp grejerna så går vi ut och fiskar. Det är ju riktigt mörkt ute nu, så det är svårt att veta exakt vart man ska borra första hålet. Det är tur man har med sig Deeper. Inför resan har jag fått en tidig julklapp från Deeper som väl kommit till användning. Ett kit med en varm buff, polariserade solglasögon och deras bästa ekolod Chirplus 2 som ska bli spännande att testa framöver. Jag borrar förväntansfullt upp mitt första hål på den här isen, den här säsongen. Nu har jag hett ner Deepen och här nere ser jag fisk direkt på 3 meter. 3 meter brukar vara ett hett djup. Hallå där! Hallå. De fick i förra året fick de rätt bra fisk, en fisk här framme. Grunt? Ja, lite grundare. Ja, just det. Det kan vara en mellanstor fisk. Ja, men jag tror det där är ingen småfisk. Nej. Där. Ja. Jajamän. För ett år sedan såg jag en video från min vän Filip där han besökte den här sjön och lyckades kroka på några riktigt stora fiskar. Och hur han överlistar de här fiskarna kommer jag att få reda på idag då jag kallat hit Filip. Ni har fått förstärkning. Ja, förstärkningen kom 2 timmar efter önskad tid, men... 3. 2. Men... Det är som det är. Det är här i alla fall. Nu kör vi. I Grycksbo så finns det 2 sjöar. En stor och en liten. Men båda innehåller grova fiskar. Och vi bestämmer oss för att testa lyckan i den lilla kärnen först. Nu har vi kommit fram till den lilla kärnen. Jag har ju nött i den stora kärnen ett bra tag här på morgonen. Medan Filip försov sig eller någonting. Men nu har vi farit till den lilla kärnan och tänkte nöta av den så låter vi det stora vattnet vila. Men du vet, det var bara taktiskt. Taktiskt? Det var bara taktiskt. Du vet, du får ta det här grovgörat så kommer jag hit sen och finlira lite grann. Ja, precis. Det är så jag jobbar. Jag har ju nött i den här stora sjön nu och märkt att det inte finns någon fisk. Jag har en sluppe så han kommer ju hit där det finns fisk. Ja. Men i båda de här sjöarna så simmar det ju riktigt stor fisk så att det här kommer bli roligt. Så planen är att vi nöter här på förmiddagen för att se vart det tar vägen. Jajamän. Det här är de stora går. Det här är de stora går. Om det är någon hemma, vet man inte. Ja, eftersom jag vet att, att du skulle köra lite räka och lite maggot och så har jag faktiskt med mig den legendariska Atrakuan. Och den här var ju ett vinnande koncept förra året. Så att varför byta? Så att jag testar det här, får vi se. Nej, det är bara att borra vidare och leta efter fisken. Det är inte mer med det. Så nu blir det att veva upp den här rackaren och
Och vi till nästa. Jag tycker det är en bra taktik att byta hål ofta. Många gånger så är fisken ganska inaktiv. Rör sig inte så där jättemycket, så att då får man röra sig till dem istället. Så att vi får helt enkelt göra det. Vi får leta. Vi får göra grovjobbet. Så får de försöka öppna munnen och stänga den vid ett lämpligt tillfälle. Det kan vara fisk uppemot 10 pannor. Nu vet jag inte kanske om det är någon som sån som simmar där just nu, men bort mot 10 kilo, absolut. Jag skulle inte bli chockad om det simmar en sån, men någonstans här eller i stensjön. Vi följer Filips taktik och borrar oss fram för att hitta fisken. Nu kommer det första ekot här i den här sjön. Åh, det var första ekot i den här sjön. Spännande. Såg ut att gå ganska högt. Till slut kom hugget vi hade väntat på. Oh, vilket hugg! Oh, vilket hugg, Filip! Oj, oh, jävlar! Vi satt och snackade. Oj, och bara, pardon! Men du, jag slängde mitt spö. Jag tänkte om det kommer på mitt också. Ja, och du, och en annan sak. Fan, jag har ingen krok här. Nej, jag har inte jag heller. Ja, men jag har det i väskan. Får vi upp den här? Oh, fan, jag måste ta lite lugnt här. Bra, Fille! Oj, oh, jävlar! Bra, Fille! Vad rädd jag blev. Alltså, kardung sa det. Ja, det sa det. Det sa du verkligen. Oh, du. Yes, Fille! Vilket hugg! Du, jag tror du måste hämta kroken. Jag får inte upp den annars. Det är så liten krok på den här. Är den så stor? Ja, jag tror den är ganska stor. Där, det är en regnbåge. Var det en regnbåge? Ja, det är en regnbåge. Den ser hyfsad ut, Filip. Oh. Ta det bara lugnt så. Vi tröttar ut där. Här. Oh. Den är hur stor som helst. Oh, den är stor. Här va, här har du den. Oh. Han vaknar. Oj. Oj. Va? Oj. Alltså, från ingenstans. Från ingenstans, jag har ju stått här också. Här. Oj. Nu ska vi oj, se. Vilken fin. Oh, den här snurrar ju runt, det får ni inte göra. Åh, oh, vilken kaos. Den sitter bra, Filip. Ja! Åh, fy fan, vad skönt. Ja, vad hände? Vi satt och småsnackade här och helt plötsligt så bara drog det till i spöt och ja, då kom den här rackaren. Man blir lika chockad varje gång. Det var svinbra hugg. Svinbra hugg och en jättefin fisk på, kan det vara 2 kilo? Det finns större, det gör det. Jag visste att jag kunde lita på Filip och dagen var räddad. En fin regnbåge på drygt 2 kilo som blev den första för oss den här säsongen. Men vi vet att det simmar större fiskar i området. Det vi inte visste då var att Stensjön några dagar senare skulle stänga ner då tjärnen plötsligt hade fått tag på mer och större fisk och skulle öppna upp en månad senare för en stor premiär. En premiär som vi inte tänkte missa. Woohoo! Nu kör vi! Så, man är piggare nu när man kliver upp de här tiderna när man kliver upp och ska gå på jobbet. Ja, verkligen. Men vad det kan vara för anledning då. Ja, kanske för att vi ska dra stor fisk. Det här är Gryxbo. 1 kilometer Gryxbo. Kolla! Perfekt. Äntligen. Nu börjar vi närma oss. Ja. Nu är vi äntligen ute på isen. Vi har ju längtat efter det här ett bra tag nu. Och nu är vi framme efter 4 timmars bilåkande. Och det är tidigt på morgonen nu. Premiärskottet går om typ 2 timmar, men vi känner att vi vill vara tidigt ute och förbereda grejerna, för det kan behövas idag.
I Stensjön kan man lösa fiskekort där man får fiska med ett, två eller tre spön. Vi väljer två spön för att öka våra chanser. Det är ett lagbrott att fiska utan fiskekort, så kom ihåg att kolla upp vilka regler som gäller vid just ditt vatten. Ja, men planer, det är viktigt. Jag till och med steg upp, så jag vet optimalaste vägen nu. Börjar med att borra mina autostriker. Sen borrar jag mitt hål och så sätter jag ner mina grejer. Jaha. Så vadå du? Vad är det för plan? Vi har inte en lätt uppgift framför oss idag. Men vi har inte kommit hit för att inte få någonting. Nu kämpar vi för varandra här. Så vi kommer att dra upp fisk idag. Jaha. Förhoppningsvis. Jaha. Och får vi en fisk, då är det PB. Så vi kommer att dra våra PB idag. Alltså, det är 20 minuter kvar tills vi får sätta ner spön och dra våra PB. Ja, bra. Så nu kör vi här. Ja, bra. Åh, stor fisk. Och till slut var all väntan över. Premiären den här vintern skulle äntligen bli av med ett mäktigt startskott. Nu går i startskottet, så nu är det bara ner med grejerna och börja fiska. Nu kör vi. Ljuset från de smällande raketerna innebar att folk från när och fjärran som hade samlats i Grycksbo, en av Sveriges mest kända fiskeplatser, äntligen skulle få dra stor fisk. Nu har vi ju ute i klockan. Ja, vi är en halvtimme i alla fall. Har vi ju satt ut våra spön. Det var ju fyrverkerier och det var borrar. Så jag tror fisken är ganska skrämd nu. Så nej, vi får nog avvakta och se vad som händer. Vi har inte sett någon annan dra fisk här runt omkring. Men vi har ju sett lite på ekolodet så att de simmar ju här under. Nej, men jag tror vi får ge det lite tid. Ge fisken lite tid. Men de simmar här. Så vi nöter på. Efter en stund på isen började de första fiskarna att komma upp. Jag höll i spöet och så kände jag nog lite smått och så gjorde jag nog mothugg för tidigt, tänkte jag, men det gick ju nog. Nyn. Regnbågarna verkade vara på hugget. Och såklart så var det våra grannar som lyckades kroka på fiskarna. Nu är du alltid rödig. Nej, regnbåge, jag sa regnbåge. Ja, regnbåge. Och till slut så kom den första rödingen lite längre bort i sjön. Vad är grejen där då? 4-5 kilo. Fram till rödingfiska den här. Äntligen! Snyggt! Grymt! Tackar! 98 på liven som kollar på din rödingfiska. Nej. Otroligt röd. Jag vet inte vad vi ska göra. Det är så jävla trögt. Käka lite lunch. Sen man nöter på igen. Kanske blir en till hamburgare också.
Med lite mat i magen var vi på banan igen. Jag har en bra känsla nu. Vi har bytt något hål. Och nu börjar vi ha suttit så många timmar så nu är det dags. Men det har varit lite fisk ändå på grejer runt om här. Nu ser det ut som att någon där har någon fisk med. Alltså folk drar ju fisk nu överallt. Inte vi då, men våra grannar. Det är helt sjukt och det har kommit fina fiskar nu faktiskt. Det är nu på slutfisten de börjar komma igång. Och de säger att vid gryning och skymning, det är då det är bäst. Så att vi har nog den bästa tiden framför oss. Så det är bara ner med grejerna nu. Men det är roligt att andra får fisk. Det är bara roligt att vara här och se alla fiskar och träffa alla fiskar. En stor fisk på. Stor regnbåge. Alltså folk har ju fisk nu överallt. Inte vi då, men våra grannar. Det är helt sjukt. Big one. Nej, nu hade vi fäll på autostriken. Det är inte sant. Han högg ju igen, så är det. Ja. Nej, det är för dåligt. Ett hugg på hela dagen när man bränner det. Våra grannar hade mest tur den här dagen och krokade på lite fisk som vi inte lyckades göra. Och mot skymningen skulle såklart vår närmsta granne kroka på en fisk som visade sig vara lite bättre. Åh, röding! Men gosse! En gosse! Men vilken röding! Men kolla fisken! Men gud! Det här var en fet. Oh, wow. Jag tänkte precis komma på om du ville göra. Ja. Han såg tung ut. Och verkligen. Jävlar vad bra han satt då. Ja. Vilket flyt. Han hade inte lossnat. Nej. Det var liten mormyska. Fan vad kul. Men kolla. Oj. Ja. Vilken röding. Det måste vara bland de största idag. Är det det? Ja, jag tror det. Tiden har gått ut, va? Vi brände vår chans och surt var väl det. Men i efterhand så gjorde det inte så mycket. Jag sa att jag gillade Grycksbo av olika anledningar. Den ena är såklart de stora fiskarna, men det andra är allt runt omkring. Att få hitta på ett äventyr och träffa massa härliga människor. Hanna gjorde en undersökning på Grycksbos Facebook-sida och svaret blev lik mitt. Det är hela upplevelsen som gör fisket så roligt. Och för varje äventyr man gör får man en ny historia att berätta. Tack till alla personer som kom fram och pratade med oss. Och grattis till alla ni som lyckades kroka på fisk. Vi får se vad nästa äventyr blir. Vilka människor vi får träffa och vad vi har för historia att berätta då. Och kom ihåg, de största fiskarna simmar fortfarande kvar i sjön för er som vill åka dit. Och skapa er egna historia. Nej, jag har inte det heller. Jag har en väska. Får vi upp den här?